Simona här, ska du vara med oss, Michael? Ja, så är vi. Kalifornien Reman, nya burkar, det är kul. 40 kronor, det vill säga... Eller det vill säga 40 kronor, 39,50, 7% ABV. Det är en West Coast IPA, 100% New Zealand Hops. New Zealand Hops, jag vet inte vilka som är vilka, men i min värld tror jag ju alla New Zealand jävligt sköna. Det blir jävligt bra balans där. Jo, det blir det. Däremot så har jag en mobil här. Det betyder att jag tänker ta en bild om mitt tumavtryck. Inte betyder att jag har... Ja, då skiter vi ta en bild. För jag har tydligen ollat på den här skiten. Ah, ja, fuck that shit. Gul, fräsch, skön. Dricker du samma? Lätt och god. Okej, den var lätt och fräsch. Den här doften bådar gott. Hej! Den var lätt och fräsch. Ja, svag honungstun... Tun? Svag honungston... Skön humlebäska, bra. Vad stod det? West Coast. Ja, det är en bra West Coast. Den här är bättre än Stigbergets småsen. Den var inte så hazy, kan jag inte säga, men den var väldigt lätt och fräsch. Nej. Om du säger att måsen är hazyare än den här. Ja, den var. Den här är för en gång i tiden. Jag tycker den är för söt för det. Nej, den här slår den. Nej, det gör den inte. Då får vi ta en liten battle. Den här är bra. Ja, men nej. Nej? Jo, bra är den. Den här är bra. Det är inget fel på den. Det är inget fel på det, men ni får ju ta en liten battle när jag är med också. Ja, du får tycka vad du vill. Humlearomatisk smak med tydlig bäska, liten sötma, inslag av mango, talkoda, grapefruitskal och ljus sirap. Det fanns många saker som de har hittat där som vi inte hittade i verkligheten. Och det är så det är. Sällskapsdryck, rätter av lamm eller nötkött. Ja, det kan vi göra som du vill. Drick den bara om du tycker om den. Det är bara lammkött. Antappsnittet 3,48. Får. Rate beer. Okay. Ingen rating, så att, det kan vi snacka om. Unga får. Vad sätter jag här själv då? Ska vi se om du läste jag förresten? Gjorde jag det? Ja, jag vet inte. India Pale brewed to give a crisp tart body and a tropical fruitness that is the signature of New Zealand hops. Bra. Jag gillar ju de nyzeeländska. Det har jag kommit flera gånger och sagt. Fan, de här nyzeeländska är friska och trevliga. Jag vet inte vilka det är, men det tycker jag ofta i alla fall. Men det blir fortfarande någonting... Det är ingen honung, tyckte jag. Nej. Svag. Men den finns, utan men... Utan att det blir diesel i det så blir det fortfarande någonting som är lite jobbigt i det som inte är bra. Alltså, jag tycker inte att det är bra. I'm so sorry. Jag tycker ni är elaka. Jag kommer förmodligen... Jag är inte elaka, jag tycker den är jättegod. Jag kommer förmodligen sätta den här högre ner. Frun! Det är 3 bara. 3. Master. 4,25. Jag har inte bestämt mig, men jag är i de regionerna. Den var jättefräsch och god, tycker jag. Jag är skitsnål. Jag vet. Jag gillar bara så här söta honung. Så alltså, jag gillar balansen här. Jag kan inte... Jag stiger upp lite till. Jag säger 4,5. Jag tycker den här fan är CP-bra. Vi är så jävla California bra Dreamer. Idag har vi 40 pix. Det är 40 pix, det är gratis pengar. 40 pengar för en grym öl.